Vill ni ha lite te? Ja, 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 tack. Varsågod. Hohoho. Tack. Har ni gjort några återbrist i helgen? Baltasar! Jag har sjungit en visa. Mm. Och jag kan visla den visan. Mm. Får man höra? En annan gång får man höra den. Ja, Melchior? Nej. Jag har väl inte gjort något speciellt särskilt vist. Jag är väl mest på mitt vis. Det är bra det också. Mm. Ja, jag och Kasper, ja. Jag har ju vist också gjort en del. Har man ju gjort. Ja, nästan så för mycket för att komma ihåg. Ja, men visst var det mycket. Mm. Ja. Nej, men om vi skulle ta och skåda lite på stjärnorna. Stjärnorna? Ja. Stjärnorna? Ja. De ska skådas. Ja, precis. Som vi brukar. Melchior, hur går det? Det går bra. Eller... Ja. Med stjärnorna. Bra. Baltasar? Stjärnorna flyter på. Men då kanske någon ska gå och titta till stjärnorna. Ja. Kanske ny Baltasar? Ja. Kanske ny Baltasar? Ja. Kanske ny direkt Baltasar? Ja. Hålla. Kaspar sa att jag skulle kolla stjärnor. Stjärnor. Godis? Nej. Stjärnor. Jag sa det till honom med kamelen att nu kommer den välta här och nu inte... Vänta, hör du, kolla! Jag skulle kolla stjärnorna! Vad är du säger? Stjärnorna är borta! Men Baltasar! Jo, jag var där ute, kolla upp! Inga stjärnor! Inga. Noll. Är du helt säker? Jag räknar. Inga stjärnor på himlen. Men kom med och titta. Jag har Melchior. Okej. Okej, Baltasar. Okej. Stjärnorna är borta! Ja! Det var ju det jag sa! De är borta. Kära någon. Vad gör vi nu? Jag vet inte. Jag som gillar stjärnorna. Visa.